Tjena, Erik här från VKS Elite. Femte dagen på SM här uppe i Hofors och idag har det varit långloppsdag och 1000-metersdag. Vi har tagit ett guld, ett silver och ett brons idag. Själv har jag inte paddlat någonting idag. Jag är inte mycket av en långloppskille, men ja, verksamhet är bra ifrån sig. Det har regnat, varit ganska tråkigt väder hela dagen, men imorgon väntas det solsken och nya möjligheter och nya medaljer. Tack så mycket.